Björn Goop har haft en lyckad dag, 4 tränarseger och nu blir det 3:e körsensegern. Grattis Björn! Tack! Ja, det såg lätt ut. Ja, han gick bra, det gjorde han. Han kvalade förra veckan och gjorde det på ett bra sätt och det var en snäppet vassare idag också, så det var bra. Stallet har haft en liten svack ett litet tag sedan, men nu rullar det på riktigt bra igen. Ja, det gör det. Det gör det. Det är alltid frustrerande när man hamnar i svacka så där, men då måste man kämpa ännu hårdare och det bär lite frukt just nu, så det är kul. Ja, hur tänker man? För jag menar, i alla stora stall så kommer det någon form av svacka. Det kan vara allt från infektioner till ja, vad som helst i stort sett. Men hur tänker man som tränare? Ja, man måste försöka behålla lugnet, men det är lätt gjort att bli såklart frustrerad och försöka hitta på olika saker för att försöka hitta fel och sådär. Men det är sånt där, vissa saker kan man inte styra över, men det är alltid lika kul när det går bra. Men ni är rutinerade också då, Olle jämte dig som kanske säger lugn, det kommer? Ja, jag har lärt mig mycket själv också med åren. Det är klart att man är väldigt mycket tävlingsmänniska, då är det svårt. Men med alla år som man har hållit på nu så lär man sig att det gäller att försöka vara lugnast när det går bäst. Grattis till en bra kväll och lycka till imorgon i debuttagningarna på Jägersro. Tack så mycket.